Då så, då kommer vi flyga Säve till Jönköping, en rutt föreslagen av Maverick 7254. Och vi flyger Textron Aviation Cessna 172 Skyhawk. Och allting är redan förberett för oss. Vi har ATC:n här. Vi har ATC:n som tar upp på tok för mycket fönster. Så vi placerar där. Holding short. Och japp. Men då är vi klara att sticka då. Parkeringsbromsen är släppt. Sådär ja. Do not touch the screens. Och så kan vi minimera ATC:n så länge. Eller vi kan göra sådär. Så. Snacka om lättfluget flygplan. Jag behövde inte ens rotera själv, utan planet gjorde det åt mig. Klaffar. Lite trim uppåt. Jag tänkte vi tar en liten runda över Säve innan vi fortsätter på kurs mot Jönköping. Jag har faktiskt aldrig varit på Säve, så jag kan egentligen inte säga om det här är likt Säve. Men jag har en vän som borde kunna säga med rätt bra noggrannhet huruvida det här faktiskt är likt det äkta Säve. Som sagt, som jag har klagat på tidigare, så skulle jag vilja säga att kamerakontrollerna är fullständigt skräp. Jag skulle väldigt gärna ha bättre kamerakontroller i spelet, men utöver det så finns det egentligen inte allt för mycket att klaga på som inte är en nybörjare som klagar på någonting han inte är bra på riktigt ännu, skulle jag vilja säga. Alltså, spelet har potential. Det är så enkelt är det. ATC:n är ju väldigt underhållande. Acknowledge. ATC:n gillar säkert inte att det sitter en jävla Cessna-pilot och flyger cirklar runt hans flygfält. Så jag tror att vi kör departure rakt mot destinationen helt enkelt. Så att han slipper vara upprörd över att jag sitter och kör en guidad tur över Säve. Ah, det här tycker jag om. Förmågan att helt enkelt bara justera pilotens plats. Så att om du vill öva på att sitta i passagerarsätet så går det. Inte för att jag förstår varför du vill det, men så jag har äntligen hittat någonting med kameran som jag gillar i alla fall. Men det är också ett bra sätt att hålla koll på navigeringen. Å andra sidan, vi har en kompass här också som visar flygriktningen. Vilket är väldigt, väldigt trevligt faktiskt. Är det Göteborg? Det borde vara Göteborg vi har där borta. Så vad säger som att vi svänger in och tar en närmare titt på den stora staden? Jag menar, vi kan ta en liten avstickare. När det kommer till och så ska vi bara justera trimmen något. Och så ska vi dra av på frotten lite. Så att vi inte ligger på overspeed. Anledningen till att jag kör external view här just nu, det är mest för att det är det bästa sättet för folk att faktiskt se
hur terrängen ser ut. Och alltså, terrängen är ju verkligen den stora säljepunkten i Microsoft Flight Simulator. Så vi flyger in över Göteborg, borde det vara. Jag är rätt säker på att det här är Göteborg. Jag har bara varit i Göteborg på marknivå, så jag vet inte riktigt hur stan ser ut från luften. Jag menar, det är inte nödvändigt att veta hur Göteborg ser ut. Man kan läsa en karta när man ska gå på Liseberg, det är allt. Fan vad jag saknar Liseberg. Jag har bara varit där en gång i mitt liv och jag vill dit igen. Jag tycker om Nöjesfält. Men som sagt, jag är inte övertygad. Den här... Å andra sidan, den här floden ser verkligen bekant ut, så... Jag försöker hitta svenska mässa. Alltså, det där måste ju vara Slottsskogen vi har under oss. Visst fan måste det vara Slottsskogen. Inte för att jag är säker, men det känns som att det kan vara Slottsskogen. Alltså, kan vi inte bara få en göteborgare här i chatten som kan sitta och säga om jag gissar eller har helt jäkla fel? Å andra sidan, där har vi ett... AI hade verkligen misslyckats med fartyget i hamn där. Det var väldigt... Alltså, såg ut som att det hade sjunkit. Där har vi centralstationen, men om det där är centralstationen, då är... Ja, men då har vi jagaren Småland och maritiman rakt under oss. Herregud. AIN var inte snäll mot dem heller. Men då är Slottsskogen, Liseberg och allt sånt åt det här hållet. Så då var det inte Slottsskogen vi hade under oss. I alla fall om jag kommer ihåg mitt Göteborg rätt, och det är ju inte mitt Göteborg idag då. Då borde husen här borta vara Svenska Mässan, va? De där husen rakt framöver borde vara Svenska Mässan. Ja, men det där är definitivt Svenska Mässan. Och då har vi Liseberg åt det här hållet, borde det väl vara. Inte för att det ser ut som Liseberg, men... Ja. Nåväl, sightseeing-turen får anses över, så vi får väl helt enkelt åter... Tune Malmö Center. Vi fortsätter mot Jönköping då. Malmö Center Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Alpha is type Cessna Skyhawk 7 miles southeast of Save. Request flight following. Squawk 6537 Cessna Golf Sierra Alpha. Då har vi lämnat Göteborg, så drar vi helt enkelt ut över en massa träd istället. Då får vi se hur lång tid det tar oss att nå Jönköping. Det borde inte vara en allt för lång flight. Men beroende på hur mycket bränsle vi har när vi kommer till Jönköping, så känns nästan en liten vänen runt väldigt lockande. Alternativt bara en flygning rakt över Vänern. Jönköping-Karlstad skulle vi faktiskt kunna flyga efter det här. Men som sagt, vi ska nå Jönköping först också.
Det är ju jäkligt fin terräng när man väl ser över naturen och allt det där. Jag kan bara tänka mig hur jäkla imponerande det måste vara att flyga i andra väder. Men just nu så tror jag att jag håller mig till att flyga på normal höjd så att säga. Eller i live-väder så får vi se om... Mindre kursjustering 087 085 snarare, men ja. Det är tydligen 61 nautiska mil till målet, så bra navigeringssystem i den här skären, om jag får säga det själv. Lite synd att jag stängde av de notifications som säger vilken stad det är vi flyger över. Det är en del av mig som säger att vi flyger över Trollhättan nu, men det tror jag att jag har helt fel i. Jag tror inte alls vi flyger över Trollhättan, om jag får vara sån. Det är väl bara det att det är en av de få städer som jag känner till som befinner sig i närheten av Göteborg. Jag är inte alls bra på förorterna till Göteborg som. Så vi trimmar lite till och ser om vi vågar släppa spaken. Än så länge verkar allting fungera hyfsat. När det kommer till intrimningen av planet. Cessnan är ju då betydligt enklare att flyga än de tidigare planen. Så. 58 nautiska. Vi har Landvetter i närheten. Så vad sägs om att vi går och tar en titt på Landvetter då? Irriterar fler flygledare. Hejsan, här är Random Cessna. Vi ska flyga genom Trollhättan Airspace, vilket antagligen är Landvetters. Yes, vi har transmission clearance. Så välkomna till Landvetter, mina vänner och bekanta. Vi slår på showcase-kameran och... det gör vi inte alls. Vi slår på... Vi återgår på kurs. Trevligt att se Landvetter i alla fall, men... Jag önskar fortfarande att kamerainställningarna var lite enklare att använda. Liksom bara någonting så enkelt som inget UI och så bara en möjlighet att styra planet och panorera kring det samtidigt hade varit helt okej för egen del. Så då ställer vi in kamera på cockpit sådär. Och så fortsätter vi till målet som är Jönköpings flygplats.
För alltså saken är den, jag vill gärna ta lite screenshots, men just nu så går det sådär. Får jag väl ändå säga. Där hade vi VFR-kartan. Där hade vi väder. Intressant att man faktiskt kan ändra vädret in flight. Jag vill inte ha basic controls i min checklist. Eller lyckades jag lägga till det nu? Nej. Jag vill inte ha travel to. Jag vill inte ändra väder on the fly så att säga. Objectives behöver jag inte heller. Är navlog för någonting där? Navloggen behöver vi inte heller så. Och bränsle behöver vi inte heller. Check. Det är väl egentligen bara ATC, camera. AI-control behöver vi inte heller. VFR. Ja, det är väl egentligen de fyra vi behåller där så länge. Ja, vi har driftat lite ur kursmärken så vi får ta oss tillbaka på kursen. Jag ska också passa på att kolla lite kontroller här. Search by input. Clear current input. Validate. Okej, så propeller pitch och allting sånt där. Ja. Alltså problemet som jag ser det här, det är att det verkar som att det finns en massa kontroller som apply and save. Som liksom fungerar för liksom showcase-läget. För liksom, här har vi en helt okej läge där. Men det finns liksom inget sätt för mig att styra kameran runt planet, vilket är det jag vill ha. Jo, där kunde vi visserligen styra lite. Så hur panorerar jag då? Kan jag bara få panorera kring planet? Tack. Ja, nu... Det var inte vi som styrde panoreringen då men... Alltså det stör mig också att jag fortfarande inte kan få bestämma själv. Liksom låt mig bara ha en external view utan UI där jag kan panorera kring planet själv. Låt mig bara ha det så är allting väl med världen så att säga. Jag vet inte heller varför det pausar sig när... Ja, vi kan inte acknowledge eftersom vi sitter i det här läget. Så vi får snacka med ATC. Aha, de snackade med Korean Air. Så de snackade inte med oss överhuvudtaget. Men om vi bara kan hitta vart man panorerar någonstans så skulle jag vara väldigt nöjd. Alltså, musen fungerar inte heller med i showcase mode. Och det känns ju liksom som att om de vill att man ska kunna... Alltså, jag har återgått till den gamla taktiken med att i princip bara sitta och trycka på knappar randomly. Det är inte direkt en... optimala sättet att göra saker på. Jag får djupa ner mig lite i kontrollerna sen helt enkelt. Men just nu så
får jag helt enkelt hoppas på att vi kanske ska ta oss över den där lilla kullen. Cessna Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Alpha cleared to Jönköping Airport as filed. Squawk 6537. Okej. Vi kollar om vi har en ny IFR clearance. Kurs 190. Ja, jag hörde det, men jag försöker också se till att jag read back correct. Fem nautiska till destinationen. Franchi, just nu är jag någonstans mellan Göteborg och Jönköping. Vart exakt någonstans det är en bra fråga. Vi kan ju ta en titt här och se på instrumenten om vi kan hitta någon slags navigeringshjälp och se exakt vart jag är någonstans. Men det vet jag inte riktigt. Så vi står på VFR-kartan här istället. Och så zoomar vi ut. Så har vi här. Jag har ingen aning om vart jag befinner mig i närheten här. Jag vet bara att jag ligger lite off själva kursen. Tanken var egentligen att jag skulle ha en mer rak kurs in till Jönköping. Men så blev inte fallet. Så allt vi har att göra egentligen är att fortsätta flygningen. Vi har kommit väl ungefär en tredjedel skulle jag säga. Men ja, vi befinner oss över en hel del skog så på den vägen är det. Nautiska till målet. Så förhoppningsvis så borde vi vara där någonstans innan lunch. Ja, vi borde vara där långt innan lunch faktiskt. Det blir en rätt tidig lunch om vi är där innan lunch.
Så där, då har vi tagit ut lite höjd i alla fall också. Ja, det här spelet släpptes idag faktiskt. Man kunde spela det lite igår om man var lite cheeky med att ställa om Windows inställningar så att man påstod sig bo i Nya Zeeland istället. Men att installera det var något av ett äventyr, så att jag har det inte via Steam utan jag har det via Xbox Game Pass. Men skulle jag köpa det så skulle jag definitivt köpa det via Steam, för jag misstänker att installationen är mycket enklare på det viset. Jag kör faktiskt inte spelet från min SSD och det verkar flyta på rätt bra i alla fall, så på den delen så får jag väl ändå säga att Xbox har gjort ett rätt bra jobb. Det enda jag inte gillar är kamerainställningarna, men det kan lika gärna vara en vanefråga. Men det verkar som att det går att flytta kamerainställningarna, men det går inte att flyga planet medan man gör det. Samt att kamerainställningarna inte känns liksom vettiga, så att speak. Sen så har jag fortfarande inte hittat något om det finns något sätt att panorera på i showcase mode. Och om det finns det så har jag helt enkelt inte hittat den knappen ännu. Och det är ju panoreringar man vill ha när man flyger på det här viset. Jag lovade mig själv att jag inte skulle titta mer på kamerakontrollerna därför att jag bara blev arg, men drone camera, vi kan ju kolla om det finns translate drone down, drone up, drone roll. Alltså av någon anledning så har de bestämt sig för att det ska se ut som att, ja, ni ser ju själva. Clear current input. Cancel. Så får det cancel. Shift F då. Validate. Så. Apply and save. Malmo Center, Cessna Alpha Sierra X-ray Golf. Sierra Alpha is type Cessna Skyhawk, 4 miles southeast of Echo Sierra Golf Echo. Request flight following. Som sagt, kameran behöver lite att arbeta på. Det verkar som vi har kommit in i kontrollerat luftrum igen i alla fall. Så Viared, Orsten, Timmele och Alling... Det kan inte stämma. Alingsås kan väl inte vara ett av de närmaste. Ah, ja. Jag trodde Alingsås låg närmare Stockholm, men det är jag det. Ah, ja. Kändes bara som vi fel sida av land för Alingsås. Det är nu jag googlar var fan ligger Alingsås någonstans. Nope, jag hade fel. Alingsås ligger förvånansvärt nära Göteborg faktiskt. Jag tror jag behåller den här kartan uppe så att vi kan försöka med dess hjälp avgöra vart i helsike jag befinner mig någonstans. Därför att just nu har inte jag en aning. Jag har ju visst den här VFR-kartan här. Jag skulle säga att vi är i närheten av Borås, men vi kan också kolla vad Lukax är för någonting vid tillfälle. Eller vad till exempel den där flygplanen. Platsen är liksom det finns lite saker att göra här. 33 nautiska till målet, vilket är Jönköping flygplats. Och för er som är passagerare och är rädda för era liv, så vill jag bara säga att jag har lyckats landa en gång. Det verkar som att vi har någon större stad rakt framöver, men frågan är bara vilken. Oroa dig inte, Simon.
man får väldigt mycket damp med det här spelet, kan jag bara garantera dig. Så är det varken första eller sista gången. Ja, alltså, kameran får jag ständig damp på. För om man tittar här, kameran, så finns det showcase. Och showcase är ju då, eller menar du aircraft view när man tittar i hangaren? För det, jag har inte utforskat menyerna någonting. Jag hoppade rakt in och flög. Men problemet med att ha showcase view på det här... nej, men alltså, jag har gnällt 3-4 gånger om showcase view och hur man inte kan styra kameran och planet samtidigt. Och det stör skiten ur mig. Alltså, herregud, jag hatar verkligen det. Vi behöver för övrigt komma tillbaka på kursen, vilket är 300. Eller förlåt, inte kurs 300. Det är kurs 090 borde det vara på ett ungefär. Med 30 nautiska till Jönköping flygplats. Jag skippade faktiskt tutorialen därför att jag tänkte att antagligen skulle den också få mig att bli irriterad. Och framförallt, jag vill bara ha enkla kamerakontroller som gör att jag ska kunna flyga planet. Alltså, tänk er showcase view fast jag kan styra planet och panorera kameran samtidigt. Jag tänkte, av alla saker i Microsoft Flight Simulator så trodde inte jag att det skulle vara det jag ville ha mest av allt. För just nu är mina screenshots väldigt tråkiga därför att det blir typ bara liksom de här vinklarna, och track IR fungerar inte heller så. Och se, tre sjöar där. Vi ska se vad vi flyr. Jo, men då har vi Hulu och Dannike och Tvärred och Vegby under oss. Så vi har precis passerat Borås. Vi ligger lite undan kursen här, men så den där staden vi passerade bakom oss, det var antagligen Borås. Helt enkelt att vi fortsätter på den vektorn och försöker ta oss till flygplatsen. Jag har faktiskt inte prövat att landa var som helst. Vid något tillfälle får jag väl pröva det, men just nu så vill jag bara, eftersom jag fick uppdraget av chatten att flyga Säve Jönköping, så tänker jag faktiskt göra det. Jag tänker inte försöka landa var som helst, men vi får se. Jag är lite hypad på att faktiskt pröva det. Det vore väl onekligen coolt om man kunde landa på vägar och vägbaser och allting sånt där. Men jag misstänker att man i slutändan behöver landa på landningsbanor. Det låter dessvärre som att det är fallet. Just nu så är planet rätt bra intrimmat. Vi har kanske lite väl hög gas inser igen. Så vi ska väl justera den någorlunda. Men
Vi börjar närma oss Jönköping rätt okej. Vi har 22 nautiska kvar. Det finns en del av mig som vill ta en liten runda kring Vättern, men den här flygningen har varit i 35 minuter, så det kan vara så att jag vill hålla den aningen kort. Nautiska och allting ser väl ut hittills. Så länge vi håller oss på den delen så borde vi klara oss rätt okej, hoppas jag. Famous last words, eller hur? Jag vet faktiskt inte. Jag har suttit i ungefär 2 timmar nu. Jag känner mig inte riktigt uttråkad ännu, men det är lite nyhetens behag och lite det att jag faktiskt finner det lite avslappnande. Alltså, vill man att någonting alltid måste hända och allting sådant, alltså så som jag var för kanske 5-10 år sedan, så finner man nog det aningen lite tråkigt. Och då ska man nog ägna sig åt DCS istället. Men jag måste faktiskt erkänna att jag finner en viss ro i att navigera, liksom bara mysflyga över landsbygden, navigera till flygplatser jag aldrig varit på, tjafsa med ATC och allting sånt. Alltså, jag kan se poängen i det, och ja, spelet är förvånansvärt snyggt, vilket inte hjälps av, och det här är vadå 56:e gången jag nämner det, då, den infernaliskt dåliga kameran. Den får de alltså, skulle de bara förbättra kameran och installationen under Microsoft egen tjänst, så hade jag inte haft så mycket emot spelet. Just nu har jag inte så mycket emot det heller, men det faktum att jag inte kan få snygga screenshots stör mig, för jag tycker om att ta snygga screenshots. För de av er som inte har prövat spelet, det finns på Microsoft Game Pass. Och det är så jag spelar. Jag köpte Microsoft Game Pass i en månad för 10 kronor. Det var tanken att jag skulle få en recensionskod, men intresset var så stort, så de kunde inte frigöra den mot mig. Och det var väl egentligen lika bra i slutändan, skulle jag vilja säga. Jag skräder inte orden, oavsett om jag fått en recensionskod eller inte, men jag föredrar ändå att inte göra folk som ger mig recensionskoder sura, om vi säger så. Så det är lite av en balansgång på den punkten. Dessutom, man förlåter oftast någonting enklare om man har fått det gratis, så att säga. Jag kan säga så här. Jag kommer antagligen köpa det här spelet. Jag kommer inte fortsätta en Xbox-prenumeration, därför att om jag vill fortsätta med det här spelet, så vill jag nog ha det via Steam. Men jag kan garantera att jag kommer antagligen köpa det här spelet. Sen så vet jag inte om jag köper det i den närmaste tiden. Men jag kommer, för alltså Syrienkartan till DCS släpps imorgon. Och det är inte en tillfällig
Det är inte en tillfällighet om vi säger så. Vi trimmar om så vi har lite mer så. Jag vet fortfarande inte hur vi ligger i... vi ligger fortfarande väldigt mycket vid sidan av kursen. Så egentligen borde vi börja svänga upp mot flygplatsen sådär. Och jag tror att vi tänker ta en liten vända vid Jönköping först då. Inte för att Jönköping är så mycket att se, det är väl bara en massa kristdemokrater, men... Ja, det där lät ju inte bra. Jag tror att vi behöver kontrollera vår höjd och kontrollera vår trim så att vi har en trim som pekar åtminstone någorlunda uppåt. Ja, jag trodde också att den kartan skulle dyka upp senare i september. Jag misstänkte faktiskt att de skulle hålla på den för att inte konkurrera med Flight Simulator. Men där hade jag tydligen fel. Uppenbarligen så beslöt de sig för att det var precis det de ville göra. Sen så är det också så att om det vi har sett i videorna och allting som stämmer så är faktiskt kartan tillräckligt klar för att släppas också, men det... Det är en diskussionsfråga om inte annat. Vi borde närma oss flygplatsen snart, så förhoppningsvis så... Ja, jag vet att vi ligger på 500, tack så mycket. Vi kollar VFR-kartan igen och någonstans runt 7 nautiska. Vi stiger lite. Jag kommer antagligen ta en liten paus efter att den här flygningen är klar. Ladda upp de tidigare flygningarna till YouTube och allt det där. Dels det och dels som sagt, jag har suttit i 2 timmar och då ska jag också försöka fixa kameran också. Se om jag verkligen kan få den att göra som jag vill. Ja, just det, jag glömde bort att jag ska egentligen inte följa pilen. Pilen tar mig bara till OJ. Ah, OJ är ju givetvis en inflygningspunkt om inte annat, så... Jo, men titta där borta. Jag ser någonting som... blinkar där borta. Frågan är om vi ska ta en vända över Jönköping medan vi ändå är här. Känns som att det är någonting vi kan göra. Jag skulle säga att själva flygkänslan är rätt bra.
om jag skulle jämföra den med någonting så skulle jag jämföra den med Warbirds. Jag har ingenting emot flygkänslan, utan planen känns lagom tunga, lagom responsiva liksom. Och då vet jag inte ens vilken inställning jag har, men med min Warthog setup så känns det här riktigt bra. Så, Maverick 7254 som lurade hit mig till Jönköping. Vad sägs om att vi tar en vända runt Jönköping och sen så får vi se hur vi tar oss ner på flygplatsen. Som sagt, vi tar en motsolssväng runt Jönköping. Och sen så kommer vi runt och så svänger vi in på flygplatsen. Jag undrar om inte frysen Airsoft borde ligga här någonstans nere i industriområdet. Jag för mig att de ligger typ en skog bort från flygplatsen. Men jag är inte säker. I sådana fall så är det nog rakt fram. Jag ska se om vi inte kan ta en titt på vart frysen Airsoft ligger någonstans. Frysen Airsoft har ju en virtuell Airsoft-con i år. De har ju inte en riktig Airsoft-con av uppenbara skäl. Så det känns ändå lite passande att flyga förbi. Så där har vi Örebro flygplats från... Eller, inte Örebro... där har vi Jönköpings flygplats från luften då. Vi har fortfarande inte begärt landningstillstånd, utan vi kommer att köra en liten sightseeingrunda över Örebro först. Bränslet är inte heller några problem så. Ja, jag har testat TrackIR med det här. Det funkar inte. Jag vet inte om det är jag som gör fel eller om det är någonting som är någon inställning jag behöver ställa in. Men jag får inte TrackIR att fungera. Jag kommer göra fler försök lite senare, men jag får det bara inte att fungera. Så enkelt är det. Så välkomna till Jönköping! Staden där det faktiskt finns en helt okej pizza och det finns en liten utsiktsplats precis rakt fram över Vättern som har ett riktigt okej fik nära Gränna. Så vad tycker ni? Är Jönköping värt denna fina sightseeing? Man tycker ju att de borde modellerat mässan där Dreamhack håller till, men... Men då kontaktar vi ATC:n. Jönköping! Tune John Shopping Tower, request full stop landing. Alltså det verkar vara lite
se sådär huruvida ATC:n faktiskt snackar med en. Acknowledge. Ja, alltså vi vet ju vart flygplatsen är någonstans vid det här laget, så vi behöver nog inte några landing instructions på det viset. Jag har faktiskt flugit över Malmö, Max. Jag håller på att ladda upp videon just nu. Jag kan bara säga att Öresundsbron, they did our boy wrong. Det är en helt jävla vanlig bro. Det är liksom inga Öresundsbron överhuvudtaget över den. Men som sagt, jag håller på att ladda upp Malmö just nu. Den är inte bearbetad eller någonting sånt. Du ska få en länk i... Alternativt ska du helt enkelt bara kolla min Twitch-historik, men... Där har du min kanal helt enkelt. Så om du bara går in där så kommer Malmö-videon upp inom en halvtimme eller någonting sånt. Den heter då första flygningen, men jag ska nog lägga in en... Ja, jag blev också besviken. För jag tänkte att vad är egentligen det bästa sättet att visa den nya fina terrängen på? Än att liksom flyga från man flyger från Danmark och så flyger man till Sturup eller vad fan ni nu envisas med att kalla era flygplatser. Och så flyger man lite över Malmö och så bussar man Rosengård och så allt det där. Men nej, liksom fullständig jävla besvikelse över Öresundsbron. Alltså jag flög ju över marinan i Göteborg. Alltså museiörlogsfartygen i hamn där. Och herregud, det var bara platt. Det var liksom, det såg ut som fartygen hade sjunkit. Då går vi in på bana 19 Jönköping flygplats. Tell you what, vi kan faktiskt starta lite skur upp, så kan vi ta en Malmö Ground Tour efter det här. Innan vi tar en liten paus så kör vi liksom, nu den här landningen kommer bli en ytterligare en Lundqvist landning om vi säger så. Vi får se hur vi lyckas här egentligen. Klaffar. Jag menar, om den inte är fullständigt självmordsbenägen så är det ju inte en Lundqvist-landning. Så enkelt är det ju bara. Vi ska inte studsa. Bromsar. Alltså du ser ju själv vad jag har för stats i nere i under streamen då. Jag vet inte riktigt om det är ett krav, men jag har ju en specs tror jag inte fungerar. Jag skrev väl det någonstans nere i vänta 2 sekunder. Jag ska bara... Jo, men där står det. Längst ner. Så där har du mina specs. Så ska jag väl stå på bromsarna också. Nu när vi har landat på Jönköpings flygplats. Och första uppdraget från streamen är då avklarat.